Hej! Kommer du ihåg det här när vi spelar Pokémon? Nej. Okej, för det var typ 4 sekunder sedan. Babbel! Babbel? Babbel! Vi pratar om böcker där. Babbel! Och det var bra. Babbel! Sen bytte de programledare. Babbel! För det nya suger. Babbel! Jag får sluta kolla. Babbel! Jag sov 3 timmar i natt och snutte emellan. Men jag, som statsminister, har bestämt att vi ska vända om det. Sex bomb, sex bomb, you my sex bomb. Baby, you can turn me on. Turn me on. Baby, you can turn me on. Snart är vi level 8, sörre punken. Man tar dig och vända om. Ja, fy fan. Fick spott i halsen. Jag är inte den enda du fått i halsen. Jag brukar ju få Yngve Malmsten i halsen, ja. Och inte fan plats där han är. Och tar med sig gitarren. Hur fan ska det gå? Han reagerar inte alls på att en ung tjej sätts bredvid han och börjar kolla på han och ta på han och grejer. Han håller minen i alla väder och i alla strumpor. Och han har 12 strumpor på sig. Annars halkar han. Du vet hur det är. Du ser den där blåa högen i mitten. Man ser vattnet gå upp där. Det var ju efter USA gjorde lite kärnvapentester här i Kanto och liksom allt sket ner sig. Det är därför det är en massa Pokémons överallt. Det är ju liksom bara... Det är ju liksom Tjernobyl-effekten liksom, där du ser rötter med 40 huvuden och grejer. Det är bara så det vart liksom, helt plötsligt bara BAM! Ja, nu kommer det sköldpaddor som kan spotta vatten och det kommer grodor som får lökar på ryggen och det finns... Och Lordi står högst upp på berg och skriker Hard Rock Hallelujah till alla hoppar ner på det där. Det är snappy! Förhoppningsvis ser jag Lordi live i sommar igen. Om jag kan ta mig ner till Rejmyre. Var fan ligger Rejmyre? Visa på kartan! Där ligger Rejmyre! Vet du vart Borlänge ligger? Ligger där! Hur fan ska jag ta mig ner till Rejmyre? Jag har inte ens en cykel. Säg så här, buss. Säg. Tror jag har råd med en jävla buss eller? Uff. Såna där du får... Du tar på Ica när du har för mycket att bära i händerna. Så jag tycker jag om sparrisoppen. Jag tycker det är ganska gott, ja. Jag tycker inte om sparris. Det smakar som dålig. Ja, dåligt. Varför gömmer du bakom huset? Jävla vägar. Kunde inte vara en jävla hiss över hela världen. Var ligger Saturnus? Den ligger där. Kolla kartan där. Här har vi Sverigekartan, där ligger Saturnus. Ta 12an. Du dödade Pidgey, vi kunde ha fångat den och vart... Jag vill inte ha Pidgey! Finns ingen... Ah, fuck. Ett steg. Jag ska skapa boken En nyans av analsex. Va? Gå in i skogen. In här? Så nästa rum. Kommer havet. Oh, ah, lord. Jag ljög! Ha! Vi går till vänster, det finns en grej där. Var då? De ljög för mig. Gå uppåt, finns en grej där. Ah. Ah, jag hade rätt! Det är så jävla grym. Åh, oh, jag kunde! Go surkräm, use the penis! Yeah! Bacon! Found one pokeball! Då kan vi fånga många pokémon så. Men vad fan? Han kan ju bara spruta på kackan. Men vad fan? Fick mig en jävla facial, där ser du. I'm the one and only. And I'm gonna take that away, boy. Men! Vart fan är du på väg? Det är helt fel håll. Där går man inte genom skogen. Hoho! Oh boy, Mickey! Oh boy! Ratatatatata! Nu jävlar! Ska jag bara slå han lite grann. Jävlar du! Rött jävel! Ska du få se vad som händer när Kevin kastar sina bollar på dig? Yeah! På Flashlight har ju tydligen modeller formade efter porrstjärnor och sådär. Så då tycker jag är en Ratata-formad. Ratata är ju skadad! Kommer inte kunna slå snåande. Det är dålig stil, Kevin. Fan, tänkte jag på det? Så vart ska vi nu då? Uppåt! Vi måste ju igenom skogen. Vilken skog? Den vi var inne i! Vilken skog? Den vi var inne i! Vilken skog? Fan vet jag! Du ser! Tänk om du hade missat den här potionen. Då hade vi haft en... AAAAAAH!
Det är inte alltid så enkelt. Jag vill bli en professionell golfspelare och nu sitter jag här. Skulle jag stryka det? Ja, jag har ingen strykbräda eller stryka, nej! Fan! En till Weedle! Okej, då vi fångar väl in honom då. Fångar väl in han då? Men han är bara level 4! Ska vi se om det funkar? Fuck you! Sådär. Kött, fy fan! Fy fan! Fitta också. Hej, jävla Pokémon. Come on. Let's battle him. Ja, men tänk om jag vill inte göra det. Jag vill borra i ansiktet. Han har två Pokémon. Så undrar vad han har för en Bogcatcher och Rick. Nej, sluta tryck på de där knapparna! Det är fint. Och han bara kommer på mig hela tiden. Jajamän! Så här är defense. We are only about the killing. TNT, I'm a Pokémon. TNT, jag har stånd. TNT. Det ser ut som två stycken körsbär. Vi blev lite upphetsad och då hade ju en rättad av Freshmark varit perfekt för dig. Jag borde ju skapa sexleksaker åt folk, alltså. Det vore ju jävla business, en request. Man får göra sexleksaker och så får de säga vad fan de vill ha specifikt liksom. Så vill någon ha rättad av, då får de en rättad av. Vill någon ha formad som en soffa, då får de en soffa. Vill de ha en bild på Felix upp och ner? Nej, bara dra igen en bild på Felix upp och ner. Förstå, det skulle bli lite konstigt om man helt plötsligt, när man tidigare sett lösfitter och dildos och sådär, så helt plötsligt får man en bild på Felix, men om det är någon som vill ha det så får de väl det. Jag är jävligt smart, ja, jag berättar det. Ja, och med det säger vi tack och adjö för det här avsnittet, så ses vi nästa gång. Nej.